Mitt namn är Tobias Pötsch och jag jobbar som universitetslektor i socialt arbete vid Helsingfors universitet och Sossocom och den svenska sociala kommunalhögskolan. Och jag har med mig Eva Kuhlefelt. Eva jobbar som handledare inom tredje sektorn, har lång erfarenhet med frågor som angår papperslösa migranter och också flyktingsarbete och med asylsökande. Och idag kommer vi att prata om de papperslösas situation i Finland. Och vi kommer lite att anknyta den här problematiken som Helena hade gått in på redan kring deservingness och hur anknyter man det där konceptet av deservingness, att man förtjänar till exempel service med papperslösa migranter. Och kanske när vi börjar prata om papperslösa migranter, varför kallar vi dem? Det finns ju olika begreppsdefinitioner för dessa människor som oftast är väldigt marginaliserade och lite i utkanten på det sättet av samhället. Så kanske begreppet, varför nämner vi dem som papperslösa? Nu nämner du ju redan dem som papperslösa och det brukar man göra också i Finland. Ja. Nu för tiden man brukar inte tala om illegal migration på samma sätt som man kanske gjorde ännu för några år sedan. Det är ju klart att papperslöshet finns inte definierat i någon lagstiftning och det betyder liksom att officiellt så är det ju det där illegal som gäller. Men mer och mer så börjar man komma bort från den användningen och det är väldigt viktigt för att när man använder begrepp så definierar man samtidigt människor och människosyner och så vidare. Så att det här med irreguljär migration, så det är ju också ett begrepp som man kan använda för att beteckna samma fenomen, men det är ett begrepp som är kanske lite svårare att använda så här i vardagligt tal. Så att papperslös är ett begrepp som, eller egentligen så föredrar jag att tala om människor som befinner sig i en papperslös situation för att markera att ingen är ju bara papperslös, och det är också någonting, ett begrepp som de som befinner sig i den situationen inte använder om sig själva. Nej. Alltså ingen söker hjälp och säger att jag är papperslös, kan du hjälpa, utan det att man saknar laglig rätt att vistas till exempel i Finland, så kommer också fram ofta i samband med något annat problem eller någon utmaning som man söker hjälp för, till exempel att man är bostadslös eller att man lider av psykisk ohälsa eller att det är något annat som gör att den här papperslösheten så småningom dyker upp, till exempel i en klientsituation. Och då måste man som socialarbetare också vara uppmärksam på olika faktorer som gör att man sen kan dra den slutsatsen att människan saknar uppehållstillstånd och att det har gett upphov till snöbollen som har satt sig i rullning. Och just det här som du sa, att det ofta inleder liksom en sån här exkluderingsprocess, att man så småningom hamnar längre och längre ut mot marginalen. Ja. Och det är faktiskt en bra inledning till min andra fråga, och den är, så vilka utmaningar har dessa människor i dagens Finland? Också utmaningar för dessa människor och sen också kanske för själva också socialarbetare och handledare som jobbar inom tredje sektorn. Den kanske största utmaningen är ju att tillgången till service och till tjänster så är väldigt begränsad i en sån här situation. Alltså att man får då egentligen som papperslös det som är definierat i grundlagen, alltså oundgänglig försörjning och omsorg. Och sen har vi då socialvårdslagen som lite då öppnar upp att vad betyder det? Det betyder ju att man måste få boende, alltså tillfälligt boende, tak över huvudet. Ja. Och sen måste man ju få mat och kanske kläder på kroppen och nödvändig, alltså, eller egentligen enbart brådskande hälsovård och de nödvändigaste medicinerna. Ja. Så att det är liksom ett paket som är oerhört begränsat och som ingen människa egentligen lever särskilt länge på. Och sen har vi ju förstås då barnen, vars rättigheter också tryggas av barnkonventionen och av inhemsk lagstiftning också. De har rätt till kostnadsfri grundutbildning också när de är papperslösa. Ja. Och de omfattas ju av barnskyddet också, precis som alla andra barn i Finland. Men deras situation i praktiken är ju oerhört svår. Och de papperslösa barnfamiljernas situation är speciellt svår. Ja. Just för att föräldrarna så att säga skjuts mot marginalen och barnen är sen på sätt och vis inkluderade i samhället via den där skolgången, via de där kompisarna. Men det uppstår en sån här väldigt märkvärdig familjedynamik också i en så utsatt situation. Så att tjänsterna är väldigt begränsade och sen finns det ju förstås andra såna här faktorer också. Att språkbarriären är ofta ganska hög. Människor talar inte finska, svenska, engelska. Det behövs tolk för att man ska kunna liksom ens kartlägga servicebehovet. Och sen så finns det ju också på sätt och vis, det är nu lite att generalisera, men man kan säga att i Finland så finns det 2 kategorier av papperslösa. Sådana som får tillgång till de här tjänsterna och sådana som lever helt under jorden.
Och de människorna så, det är säkert fråga om tusentals människor, men de har ingen av oss egentligen kontakt till. Så att en stor utmaning för de professionella är ju att uppsökande arbete till exempel är väldigt, väldigt viktigt. Ja. Och alla inom tredje sektorn som någon gång har haft någon verksamhet så har också sysslat med uppsökande verksamhet. Liksom det räcker inte att man ställer igång någon sån här, att här kom papperslösa nu hit och här sitter Eva då. Vi borde och utreder det ena och det andra, utan man måste liksom ut i samhället och så att säga ner då, under jorden så att säga, för att kunna liksom överhuvudtaget hitta människor som ju inte riktigt heller har så där jättestort förtroende kanske för myndigheter och blandar ihop myndigheter och tredje sektorn. Vem gör vad? Vem kan man lita på? Ofta har ju de här människorna också ganska dåliga erfarenheter av myndigheterna från sitt eget land. Så att bygga det förtroende från början så är en utmaning alltså. Ja. För de professionella och också förstås för de här människorna. Och sen kan man också, det kan man också liksom kategorisera utgående från det att hur överhängande det deportationshotet. Vissa är ju så att säga nypapperslösa, de har kommit som asylsökande, de har inte fått asyl men man kan inte utvisa dem heller och då hänger de kvar och kan utnyttja de här minimala tjänsterna. Men så visst är det ju sådana som hela tiden står i en sån här deportationskö utan att riktigt veta att är det imorgon eller övermorgon eller om en månad eller om ett år som jag sitter på flygplanet till Kabul. Alltså att det är ju, att just det här med irreguljär så syftar ju inte enbart på det att man saknar laglig rätt att vistas någonstans utan, och den här väldigt liksom begränsade tillgången till tjänster, utan det syftar också på det att man lever i ett tillstånd av osäkerhet och rädsla. Och det påverkar ju funktionsförmågan, liksom att det finns inte riktigt någon framtid att se fram emot, utan man lever väldigt mycket i nuet och man lever ofta med olika, alltså med rädsla och osäkerhetskänslor som påverkar funktionsförmågan och som ofta sen så småningom ger upphov också till ganska omfattande psykisk ohälsa. Visst. Speciellt för de som inte får något stöd eftersom det är så väldigt begränsat vad man kan få i en sån här situation. Ja. Det blev ett långt och snårigt svar. Men det blev ett bra svar. Jag har också förstått att den service, det där utbudet och nivån varierar också från kommun till kommun. Ja, och där har de här städerna i huvudstadsregionen egentligen varit ett slags föregångare. Ja. Och det finns också alltså att man har utvidgat tjänsterna och försökt alltså när man beviljar utkomststöd till exempel till en papperslös person eller till en person i en papperslös situation, så då gör man det för att liksom upprätthålla ett människovärdigt liv. Alltså det står till och med i beslutet, alltså i det här utkomststödsbeslutet att syftet är det, och annars också att man har lyckats utvidga hälsovårdstjänsterna till exempel på det sättet att man får inte bara brådskande vård utan man får också nödvändig vård, att man har lyckats liksom tänja lite på det där väldigt begränsade paketet. Och sen finns det också socialarbetare i huvudstadsregionen som har bedrivit ett väldigt omfattande påverkansarbete nationellt. Ja. Alltså att när det har kommit en papperslös person till någon kommun och vi har haft väldigt svårt att få någon socialarbetare att förstå att det här behovet av service ska kartläggas precis som i alla andra fall och det här och det här och det här har man rätt till enligt lag. Så det kan vara lite svårt att nå den här socialarbetaren. Då har man kunnat kontakta de här som har gått i bräschen för det här påverkansarbetet. Så har de kontaktat sina kollegor och sen har det börjat så småningom alltså röra på sig och den där medvetenheten om att man inte kan liksom lägga det här sociala arbetets grunduppdrag åt sidan bara för att det kommer en sån här människa då framför en. Så det har liksom börjat röra på sig via. Jag tycker det är jättefint att ha det också, det där kritiska, det är en del, det där politiska aktörskap som en del av själva socialt arbete. Och kanske eftersom vi har pratat så mycket om också det där konceptet av deservingness, att man förtjänar. Hur syns det här konceptet i hur man behandlar dessa människor? Så vilka kriterier för deservingness finns det i? Är det serviceutbudet eller tillgång eller servicens omfång för papperslösa migranter eller irreguljära migranter? Som du sa själv så varierar det väldigt mycket fortfarande mellan, liksom mellan olika kommuner. Men överlag så tycker jag att det har blivit liksom mycket, mycket bättre. Att man förstår mera på ett mer omfattande sätt nu att det ska liksom inte, att man förtjänar hjälp så handlar liksom om ens mänskliga rättigheter och det handlar om ens människovärde som är helt orubbligt. Alltså inte det att vilken rättslig status man har, vilken nationalitet man har, vilket kön, vilken etnicitet, alltså de faktorerna som ju ofta ligger som en slags så här osynlig liksom ström för just deservingness. Alltså det handlar ju också om enskilda socialarbetares egna värderingar och eventuella liksom fördomar som man i sådana situationer absolut måste alltså lägga åt sidan och istället följa sina etiska
de riktlinjer som gäller för det etiska riktlinjer som gäller för det sociala området. Ja. Men det syns i bemötande alltså. Just att man på något sätt liksom börjar vända liksom i pappren och börjar ringa samtal och fundera liksom att vad ska jag göra nu? Där det egentligen handlar om att sårbarheten sitter framför en i ganska renodlad form. Och man borde göra det som man alltid annars också gör, det vill säga kartlägga servicebehovet, kartlägga behovet av särskilt stöd oavsett rättslig status. Så är det också enligt lag. Alltså liksom att lagen säger ju inte till deservingness utan den garanterar just det här med oundgänglig försörjning och omsorg för precis alla. Precis. Men i bemötande så har det varit problem. Men som sagt, det blir hela tiden bättre som ett resultat av påverkansarbete. Och det är en väldigt stor sak. Och också liksom att det börjar... Vi har ju under de senaste åren sett en väldigt skärpt flyktingpolitik i Finland. Och det har ju påverkat också förstås situationen för papperslösa. Men nu under de här senaste åren så har vi lite börjat gå tillbaka till något som liknar lite mera humana förhållanden. Precis. Ja. Det syns också politiskt i beslutsfattande och börjar synas så småningom i lagstiftningen att vi börjar komma tillbaka till något som kanske kommer att leda till att människor får lite bättre behandling och att vi kanske så småningom också blir av med papperslöshet. Men det är kanske att tänka lite för långt i framtiden. Men det är alltid fint att man har också den där positiva inställningen att det finns en väg till förändring. Och kanske det är det som tyvärr måste vi avsluta här och jag tackar dig så hemskt mycket för medverkande och tackar dig för dina tankar kring papperslöshet och också kring den där konceptet of deservingness som är till grunden för den här nordiska kursenheten. Tack så mycket. Tack.